le boro. Nej, det är verkligen ställen de borde bomba nu. Ja, jag har C4 kanske. Jag har haft 8 C4, jag har hittat en massa C4 som jag kan göra. Fan, det tar alldeles långt att banka ner den här skit. Stenväggar också tar vi fan tid att slå sönder. Man kollar stolen ur sig, det är ju där som den jävla skiten. Men det ser inte ut. Ja. Det ser inte alls ut som det var. Är det här så är det fan makes no sense. Jag tror att jag vill inte hitta random eller jag vill helst klura ut det. Ja. Här ligger en AR grå. Till Big Pot som du kan börja. Va? Ja, men Big Pot är han. Har du uppe där också? Han måste ha landat här själv och sen spolar och något fight upp på taket. Ja, där är sönder. Jag har medkit Big Pot. Två Big Pots. Den kan vi ta upp oftare tycker jag. Den kan man i alla fall skjuta in sina 6 skott och sen börja anfalla. Eller någon står och restar någonting. Man hinner faktiskt göra sönder väggarna med hela raketkastan. Bara bygga en ny vägg. Eller bygga en ny vägg. Hunting rifle eller? Nej, shooting. Ja, okej. Det är ju själva mimes. Nej. Sen kan jag höra. Bloom! Jag får vara på Bloom alltså. Han ska vara död för länge sedan där. Båda två. Sen blir det som en dålig spår. Två raketer här. Ser du? Här är också raketkastan, det har du aldrig fått han. Så att vi ens blir skadade, varför det? Det var gött. Lotat i huset det var. Nu till Big Boss, fan! Hur många Big Boss vill de att vi ska bära in? Men det är alltså bara gråa ar, det är fan sjukt. Okej, du fick en skada. Gött. Det var någon som gav lite skada. Kolla borta igen så att jag missar en gruva ar eller något. Där uppe också när jag jagar bort dem. Jag lägger en grön ar också. Jag har lite sniper, oh, det är bra.
Åh! Du tar sin äta med sig. Fuck. Dör till våran, Johnny. Var det underbart att vara grisig? Tänk väggen kommer in sen. Jag inte ändå. Någon minut. Jag bygger upp något också. Snyggt. Snyggt. Var han som var downade innan eller? Nej. Fuck it. Yes. Kära. Fast något bättre än granater eller? Har du fullt i trä? Ja, då har vi båda fullt i trä. Sniper alltså. Ja, men du har lätt att inte heala så mycket i alla fall. Oh, gud. Pusha dem. Ännu mer pots, fan! Det lämnar 6 pots redan. Sammanlagt. Fan är det? Massa minis också. Massa minis. Ja, så vissa runder hittar man inget allt. Någon springer kan ju leva på mushrooms. Det är som säger att det är så jävla obalanserat spel. Fan, ibland hittar man ingenting. Springer med 75 HP i match. Tilta så ingen kom springande så här medan står med först. Jävlar han svar. Wow. Fan! Så avslutar de mina kukar! Kan inte boppa ner heller för då är det dött. Fitt äckel, fitt hoppor. Det är något roligt. 8 pers kvar. No, I can see your body. Then come the castle around.
Hatar med immun i början. Idiot alltså. Nej, han har skottkörra. Förut. Va? Han bara skjuter på oss med det som inte kan se det. Yeah!